Och vilken framgång för Norrlandsfotbollen och för Östersund som tar sig hela vägen till final. Ja, det är helt otrolig saga här. Nu är man på väg ut i Europa och du var inne lite på det innan. Man behöver bli lite cyniskare kanske och det man visar man idag. Och Anna står där nere tillsammans med Jon och en matchvinnare faktiskt. Ja, sammangodd oss. Vad säger du? Det är underbart. Det är obeskrivligt. Vi gör inte en bra match idag, men vi gör vad som krävs för att vinna helt enkelt. Ni gör inte en bra match? Nej. Vad säger du, Jon? Nej, men jag gissar att Saman är inne på att ni kanske inte har det offensiva spelet som vi är inne på, men defensivt så är det väl att se lite. Vårt försvar är underbart idag. Det är felfritt. Jag tycker inte det är vårt fel att det blir mål. Jag tycker det är frispark, men vårt försvar är underbart idag helt enkelt. Kändes som att ni förändrade lite andra halvlek. Gick med mot ett 4-1-4-1 som det kändes, och du fick springa en hel del och stångas själv på topp. Ja, exakt. Men det handlar bara om att försvara vår ledning, och det var det vi gjorde för att vinna. Gör man två så är det lugnt ändå, va? Exakt. Men du, vänta lite. Vi måste bara... Det här är historiskt, det vet du. Ja. Vad betyder det för dig personligen att vara med och har gjort det här för Östersund? Riktigt roligt. Riktigt kul. Hur kul? Jag kan inte beskriva det. Ett steg närmare Europa också. Exakt. Mm. En match till. En match till. Exakt. Så ska det låta. Tack så mycket. Tack, och gå och fira med hela klacken där och gänget. Det är riktigt härlig stämning om vi tittar bort här på Östersundsklacken som är där förstås.